Jag vill börja med att tacka Lena Ågmark för en av mina absolut bästa bokupplevelser någonsin. Och det var när jag läste hennes bok som heter Den dödas källa, som kom för ett par år sedan. Och jag läste den för en av mina döttrar. Och just när det var som allra läskigast, och det är när den här pojken hittar disponent Pilkins död i källan. Då tittar han ner i vattnet så här, och så ser han kolsvarta ögon och massa kritvitt hår som vajar som sjögräs. Då blev min dotter så himla rädd så att hon gav upp ett illtjut, sprang ut i rummet och så började hon störtgrina. Och att kunna skriva så läskigt så att barn gråter av skräck, det är faktiskt inte många som kan. Men det kan Lena Ågmark. Och hon lyckas faktiskt lika bra med boken, den nya boken som är nominerad här ikväll tillsammans med Per Gustafsson. Den handlar om den osynliga flickan Lilla Hon som får revansch mot mobbarna som får smaka på sin egen medicin i form av spökena matfarbron som släpar omkring på en jättestor köttyxa och så gör en kalops av dem som inte äter upp. Och så slöjdflickan som rusar omkring med en jättevass sax så att blodet bara sprutar. Och det är faktiskt jätteläskigt och jätteroligt på samma gång. Och så får vi bekräftat det vi alltid har vetat, att när barn är elaka, det är de läskigare än det otäckaste spöket.